välkommen till EFN och Börslunch. Börsen handlar kring nollan. H&M faller lite grann på en svagare aprilförsäljning än väntat. Och vi fortsätter att fråga våra gäster vilka aktier som har blivit orättvist behandlade efter sina respektive rapporter. Och Stefan som är med oss idag, han är den tredje som nämner Inwido. Men han har dessutom ytterligare två förslag som vi ser i den här tabellen som kommer upp nu. Och det är Evolution Gaming och Collector. Ja. Vad kan man kommentera? Hur kan man kommentera det här? Vi kan förklara lite att utvecklingen från Q1 är alltså hur de har gått sen rapporten släpptes och de year to date. Det här är allt justerat för utdelning. Ja, generellt sett så tycker vi ju egentligen att alla de här tre rapporterna har varit väldigt starka. Och framförallt Evolution Gaming tyckte vi var en väldigt stark rapport. Det var en väldigt kraftig intäktsökning och även då att vinster följer med och till och med att marginalerna stiger. Det som är intressant med Evolution Gaming är ju att rapporten var väldigt bra och det är alla analytiker ense om. Och man har höjt prognoserna både på intäktssidan och på vinstsidan kanske med 8%. Framledes de närmaste åren. Och man gjorde det även samma för Q4. Och även efter den rapporten som var väldigt bra så gick inte aktien upp. Och nu har ju till och med aktien gått ner. Mm. Så aktien blir ju successivt billigare. Och tittar man nu då på värderingen så har ju den kommit ner lite. Den är ju fortfarande dyr, absolut. Men vinsttillväxten är också väldigt, väldigt stark. Och tittar man på P-talet för 2017 och 2018 så har man nog ett P-tal kanske ner mot 24 för 2017 och ner mot 21 för 2018. Det tycker jag börjar bli ganska attraktivt för ett bolag som växer så kraftigt. Och jag tror att det kommer bli så att investeraren kommer se den här stora vinstökningen senare under året. Och då kommer man då se att när man fler och fler börjar titta på nästa år och året därefter så kommer man då se att här är ett bolag som sticker ut väldigt mycket. Det växer kraftigt och värderingen har kommit ner. Så jag tror att det kommer bli ett baktungt år för Evolution Gamings aktiekurs. Jonas, du har varit här tidigare och pratat om Evolution. Håller du med om det som sägs här eller tycker du att det är lite för dyrt? Eller? Ja, men jag tycker väl både och. Då. Jag håller med. Då. De performar ju fantastiskt och utvecklas ju jättebra här. Sen är den dyr. Och det är lite, jag tänker på varför går inte aktien då? Det funderar ju såklart Stefan på också här. Men det är ju lite som fingerprintsyndromet. Att, ja, prognoserna ser bra ut men aktien fastnar lite grann i den här miljön då. Och vad ska få den att, så att säga, vända upp? Jag tror det är en rätt bra aktie att äga. Men jag är lite osäker på vad den här triggern är som ska få den att omvärdera. För de har ju ändå visat med rapporten att de klarar då att höja marginalerna med ökad vinst och ökad försäljning. Så att... Hur många är det som följer det här bolaget? Det är många. Tittar man i alla fall på det sammanställningen så är det ju 9 analytiker som har köpt. Så att det är ju nästan ett av de mest analyserade bolagen som är så pass små ändå. Och det är en förklaring till att det inte händer någonting med kursen. Vi såg den här grafen tidigare. Hur det har gått mellan Q4 och fram till nu. Det är ju verkligen flatline. Jag tror väl det har rätt mycket sentimentet runt spelbolag. Det är ju inte så hett just i dagsläget. Utan folk är lite oroliga för den skattesituationen som främst drabbar operatörerna. Jag tror det är ett sentiment. Och det är ju så med många av de här aktier som är lite mindre. De går ju väldigt ryckigt. Helt plötsligt så går de bara 20%. Och det tror jag är en stor möjlighet att Evolution gör under senare del av året. Men Jonas, jag hörde lite från dig där att det kanske har med marknaden också som helhet att göra. Att det är ju som sagt inte bara Evolution utan Inwido. Alla tycker att det var en fantastiskt fin rapport. Collector, fin rapport och så går inte aktierna. Är det marknadssentimentet som just nu är lite taskigare? Ja, jag tror att det har mycket med det att göra då. Och jag funderar lite grann på vad placerarna tycker. Och de flesta i allokeringstermer de har ju satt sig i mitten här då, och vågar inte ta någon bett åt något håll. Det känns som det är lite den tendensen också på marknaden. Bankerna till exempel är ju billiga, borde kanske gå upp. Jag kan ju hitta flera argument varför man ska köpa banker nu, men ja, de går inte upp utan tvärtom så fortsätter trenden ner. Så att, svårt att hitta några bra. Men är det så? Vi har ju pratat om det några gånger här att man börjar ana att man växlar från tillväxtaktier till värdeaktier igen. Nu var ju alla var ute efter tillväxt. Alla skulle ha tillväxt. Bara tillväxt kan vara hur högt värderat som helst om man ska radera lite grann. Men att den pendeln börjar svänga lite grann. Ja, man kan se det i ETF-flöden till exempel. Att värdeaktier har ju viktats upp ordentligt. Eller den typen av ETF har köpts kontra då growth-aktier. Så att det är också ett sånt där late-cycle-fenomen. Att man kanske är lite mer orolig då för mindre bolag, för tillväxtbolag. Då är ju värdebolag det man ska handla. Då kanske man då tycker att banker ju egentligen borde ju handlas upp i en sån miljö. Men det beror väl på andra
faktorer varför de inte utvecklas speciellt starkt. Du har tagit med dig lite grafer för att visa på det lite oroliga läget. Den första är på vinstförväntningarna som fortsätter att falla i Sverige, eller har fortsatt att falla. Ja. Och nu den rapportperiod vi har sett kanske inte har gett något bränsle heller. Tittar man på 12 månader framåt EPS förväntan så rimmar den rätt bra med kursutvecklingen på börsen då. Det ser ju helt klart ut om man tittar på graferna som om vinstförväntningarna har toppat. År över år så ser det ju bra ut fortfarande, men rullande 12 månader framåt så har det ju vikit ner där då. Då kan man ju fundera lite grann. Nu har vi inte valuta medvind längre utan snarare motvind då för många av de svenska bolagen. Ja, det finns väl flera faktorer till att man kanske ser lite mörkare på utvecklingen framöver då. I en sån miljö när vi inte får vinsterna med oss, då har börsen ofta rätt svårt att gå då, att man får den här multiplexpansionen. Nyckelfrågan blir givetvis hur har vinstestimaten fortsatt utvecklas efter rapportperioden? För vinstestimaten kom ju ner kraftigt inför rapportperioden. Förväntningarna var låga. Ja. Frågan är om de ställdes ner tillräckligt mycket. Eller är det känslan att det fortsätter ner då, prognoserna? På marginalen så är det fortsatt ner. Är din uppfattning också? Ja, det håller jag med om. Det som var utpräglade rapportsäsongen var ju att topline var lite sämre än väntat. Men marginalen hölls uppe väldigt starkt, speciellt inom verkstadsbolagen. Vi har en graf på det också. Också historiskt hur vinstmarginalen har lagt upp väldigt fint i flera år i rad nu. Mm. Och där, Jonas, är du lite inne på att men kan man verkligen tro att det ska fortsätta hålla framöver? Ja, och just där om man tittar på Sverige specifikt där, med den tidiga medvind från valutan, nu blir det motvind. Det blir lite svårare att pressa upp marginalerna i en sån miljö. Tittar man på amerikanska motsvarande siffror så är de i princip all time high. Då ska man komma ihåg att där återköper man ju mycket aktier, vilket ju förbättrar EPS-tillväxten. Så där ser det också jag lite toppigt ut. Att återköpen i år har fall, alltså det är den lägsta nivån sedan 2009, så att nu verkar det ändå som inte ens bolagen riktigt vågar tro på det. Nej, jag vet inte då, om det är en positiv eller negativ signal. Då marginalerna falla i en sån miljö då. Men med tanke på USA, vi kunde titta på det snabbt på den grafen som visar amerikanska utvecklingen också på just det. Det är lite andra mått, men det är EBITDA-marginalen. EBITDA i absoluta tal. EBITDA, förlåt, hur den har förändrats från år till år. Och den är ju ner där. Också men marginalen kanske har hållit uppe. Och nettoskulden är ju så här till halvläskig den här grafen, är det inte det? Ja, du, inte... du blir helt stum nu. Helt stum när jag ser det. Det är allt när kommer. Ja, får inga mäklarna sen. Nej, men det är mycket som kan oroa under den här rapportsäsongen och framledes i ekonomin. Så att, men kortsiktigt ser det ju... Vi har ju Brexit att oroas för 23 juni. Sen har vi ett amerikanskt presidentval. Det kan ju vara så att Trump faktiskt blir vald och fram till att vi verkligen vet opinionsundersökningarna väger åt en klar annan riktning att Clinton eventuellt tar ledarskapet så kommer placerarna förmodligen vara ganska försiktiga i en sån miljö. Liksom. Antagligen. Mm. I Börslunchs fredagsfråga så tog vi upp spreaden mellan CSX och OMX. Den har ökat rejält det senaste året. Frågan löd så här: vad äger man helst? Small cap, large cap eller vill inte äga aktier? Och de flesta med svag majoritet tycker large caps. Och Stefan, svaren liknar inte riktigt fördelningen i din fond, för du har betydligt mera small cap och mid cap, och där ser det ut som 55% på small och mid cap, 15% på large cap och du ligger 30% kassa. Ja, just det. Så du är också lite nervös här? Ja, vi är ju en blandfond, men vi är ju lite... Jag har ju ofta blivit nedgångar sen efter maj, och det har ju varit så i flera år i rad, så därför har vi lärt oss den historien att vi säljer av lite i maj och sen hoppas vi då komma tillbaka till marknaden med lite större exponering runt september. Men tittar man på bolagets storlek så har vi då fokuserat på mindre bolag. Vi växer starkare där, både på intäktssidan och framförallt på vinstsidan. Så det tycker vi är intressantare. Så vi har fokuserat på bolag med Sverige-exponering och Europa-exponering. Som kanske inte är lika genomanalyserade. Och tittar man på de bolag vi har så har vi ju väldigt kraftig vinsttillväxt i många av de bolagen. Vad är största innehavet? Största innehavet är Evolution Gaming som växer kraftigt och D. Carnegie. Ja. Men du blir inte orolig när du ser den här att gapet är så pass stort ändå, utan det, med den fina tillväxten som small caps har så är det okej. Ja, det gäller att hitta de bolagen som växer. Och som sagt, fokuserar man på bolag med bra vinstmomentum så får man lägre värderingar i dem och då kan de liksom gå själva. Så vi försöker hitta aktier som kanske kan gå starkt oavsett hur börsen går. Och det har vi lyckats med historiskt, så att vi kör på det vidare. Vad ska du säga, large cap mot small cap? Ja,
Givet att Europa faktiskt växer lite grann, baseffekten då, är till det positiva, så gynnar det small cap kontra large cap. I USA skulle jag fundera på att ha large cap istället för small cap, för det är mer late cycle. Och då är det bättre att ha large cap i en sån miljö då. Men jag litar på Stefan. Han har fingertoppkänsla och hittar de där bolagen. Så får väl hoppas att det inte går helt åt skogen då, men ganska positiv syn på små och mid-cap bolag. Ser det i september. Ja, om Evolution Gaming var Stefans case för dagen, så får man väl ändå säga att Jonas case är Pandora. Vi har ju pratat om Pandora, smyckertillverkaren, danska ganska många gånger, och det är väl kanske ett av de mest älskade bolagen just nu i Norden. Du har en ny fond som ska gifta ihop, kan man säga, tekniskt med ett fundamental analys. Ja. Och då tycker du Pandora är ett lysande exempel på det här. Exakt. Den här fonden som jag kommer sätta upp nu då kommer handla med Norden som bas. Och den tar fasta på teknisk styrka, relativ performance kontra VINX-index, då, nordiska indexet. Och sen de fundamentala kriterierna är att de ska ha vinsttillväxt, både bra historisk och prognostiserad framöver. De ska klara av att slå förväntningarna när de rapporterar. Det får de också en poäng. Och när jag har suttit och rankat igenom Norden här, så kommer Pandora väldigt högt upp då. Man har överträffat index i samtliga mina tidsperspektiv och rankar olika tidsperspektiv upp till ett år då. Vinsttillväxten har de senaste tre åren varit 52%. De kommer växa med 20% 2017. Det skårar också högt i den här modellen. Man slog förväntningarna i senaste rapporten ordentligt. Också höjde prognoserna. Nu kommer det upp en graf här, och det här är teknisk analys för det här. Exakt. Och om jag skulle köpa den här idag, om fonden var up and running, den kommer efter sommaren då, ska jag meddela. Men om jag skulle köpa den nu då, så har den precis brutit över den gamla toppen där, och den gappade upp på rapporten också, som ju då slog förväntan. Då skulle jag sätta min kortsiktiga stopploss till den här gapen där den då hade hoppat upp, för att vara beredd på om börsen nu handlas ner här. För då har jag 10% ner till det långsiktiga stödet. Skulle den dessutom bryta det då, ja, då skulle jag försöka ersätta aktien med en annan kandidat då. Så Pandora hade varit ett exempel. Finns det inte risk? För det känns ju som alla älskar det. Vi har hört människor som säger att det här är liksom Nordens bästa bolag. Att det finns en risk att det finns någon form av överoptimism. Man brukar alltid säga det. När alla har köpt, då ska man vara försiktig, eller? Ja, det tycker jag väl i och för sig man ska vara. Men när det är ett starkt momentum, när analytikerna ligger efter bollen, som uppenbart är och prognoserna justeras upp, exakt, då ska man fortfarande vara med i en sån miljö då. Och tittar man på nu gällande estimat och riktkurser, så är det nästan 20% upp till genomsnittsriktkursen, och det är ganska, de är ju positiva till aktien, men det går ju väldigt bra, och de höjer sina prognoser själva. De investerar mer, så får du äga sånt här? Nej, fel land. Du måste vara Sverige. Ja, bara Sverige. Men däremot gillar jag mycket det som Olof säger här, och det är ju just att man ska köpa bolag som rapporterar starkt och överträffar det som är förväntat. Man har ett vinstmomentum i aktien, och att hålla sig till vissa aktier. Det är ju ofta så att man tjänar väldigt mycket pengar på ett fåtal aktier, och det är ju att följa med och inte sälja, utan vinnarna fortsätter ofta att vara vinnare medan de förlorarna tyvärr fortsätter att vara förlorare. Pandora är nog säkert jättebra. Ja, det är ett fantastiskt bolag, absolut. Det är många som har lyft fram det. Vi kan rasa ut med titta lite grann på hur det ser ut med, komma tillbaka med tillväxtförväntningarna på. Jag tror det är OMX30 som du hade, va? Om vi ska titta på hur tillväxtförväntningarna, och den här förvånar mig lite grann, för det här visar då att vinsten före skatt väntas öka med 10-12% kommande tre åren, försäljningen mycket år. Spontant låter det extremt högt. Ja, men det är en baseffekt. Det är en baseffekt. Att om basen har blivit låg, så blir jämförelsetalet högt. Jo, men även 2017 och 2018 så ska ju vinsterna växa med 10-12%. Ja, det förstår för analytikerna det. Men vad tror du själv? Jag tycker det här känns högt. Vad tycker du? Jag tycker att det känns bra, de bolagen som vi har fokuserat på. Där ser jag vinstväxt, men generellt sett så känns det rätt högt. Ja, försäljningen blir lite lägre sen då. Så trenden med nedrevideringar, den är nog inte över då. Det kan man väl för det här blir intressant om man tittar på värderingsgrafen direkt efter också. För det här gäller ju verkligen att de här
prognoserna överlever. Exakt, exakt. Och i så mått mätt så ser det jättebra ut här framöver. Då. Nu ska man ju äga den svenska börsen helt enkelt. Men kontentan blir... är att estimaten inte håller. Ja, det är P18 blir ju helt plötsligt väldigt högt om man inte håller det här. Ja, exakt. Det är ju mycket valuta som kommer in här också, i alla fall i verkstadsbolagen. Så det gäller ju att hålla koll på hur dollarn går. Ganska mycket tycker jag för våra verkstadsbolag, för de har det ju rätt tungt. Ja, vi får se när den hockeyklubban håller också. Vad tror ni själva? Du tror prognoserna är för höga? Jag tror att prognoserna är för höga. Vad tror du? Jag tror de är för höga. Ja. Alla är överens. Alla är överens. Bra, skönt. Bra början på veckan. Imorgon kommer Micke Hanell och Per Collén hit för att se om de är överens. Tack.